Jag vill berätta om boken Örebro, trädgårdsstaden. Och den är skriven av Claes Thor och med bilder av Ulla-Britt Jonsson. Jag är ju örebroare, så jag tycker att det är väldigt roligt att se att det har kommit en så fin bok om den här stan. Och också om alla vackra trädgårdar i stan och strax utanför. Redan när man öppnar den och tittar i innehållsförteckningen så förstår man att det här är en bok utöver det vanliga. Man blir så glad när man läser rubrikerna på kapitlen. Alltså Claes Thor har verkligen ansträngt sig på att hitta lite extra finurliga och vackra rubriker. Som Möt våren, med våren börjar vallfärden till Krokustemplen. Över Svartån, in bland träden. Med blomblad, som ett milt stjärnregn över Bergmans hatt. Och så vidare. I slutet av boken så finns det ett jättelikt personregister och också ett platsregister. Och alltså det är så typiskt den här boken att den hela tiden blandar platser och personer. Och Claes Thor berättar om personer som lever idag, om personer som har levt som är riktiga och också om fantasipersoner, litterära personer. Vi går till kapitlet Över Svartån, in bland träden. Och där berättar Claes Thor om Barfotens alm. Och det är det trädet som står inne på Karros skolgård. Och i själva verket är det faktiskt inte en alm, utan det är till och med en lönn. Men Hjalmar Bergman har skrivit om det där trädet i Markaryds och Vadköping. Och han har gjort det på ett sånt sätt så att ja, alla tror ju att det är en alm. Och man tror ju också att det har hänt. Det som hände, att det var två killar som lekte och gjorde ett upptåg och en av dem hamnade i den där armen. Och det var ju tur att han hamnade där, annars hade han nog dött. Lite längre fram i boken så kommer vi till en stor fin karta där han berättar hur man kan gå i stan och få titta på olika träd. Barfotens arm, lönnen. Onäsbjörken som man kan se ut efter Svartån. Som är roligt att se på, för på våren så kommer ju bladen där mycket tidigare än i vanliga björkar. Det gör de ju på onäsbjörkar. Och flera andra träd i stan. Och här finns också en bild på en av mina favoritplatser i Stadsparken. Och det är i Klosterträdgården. Där finns en fantastiskt fin staty av Bruxell som kallas Balans. Den berättar han om, också om kastanjen som finns där. Så man kan hämta kastanjer. Nej, kastanjen. Valnöten menar jag naturligtvis. Jättefin valnötsträ, jättelikt. Och man kan ta valnöten med sig och försöka plantera hemma. En bok om Örebro, trädgårdsstaden, kan man ju inte vara en riktig bok om den inte också handlar om Stadsparken. Stadsparken som jag har fått pris för som bästa finaste park för några år sedan. Och den kan inte heller finnas om det inte står någonting om Lars-Erik Krave som är mycket mycket duktig och driftig parkchef. Och man kan läsa om det här med. Så det är blandat fakta och verklighet. För några år sedan så skrev Claes Thor, eller han sammanställde en bok som heter Teslördan. Som handlar om Jeremias är tröstlösa. Och även i den här boken så tar han upp vår Närkeskald. Och han skriver om en av hans finaste sommardikter. Som låter så här. Nu är den allra vackraste tin. Med surr utav humlor och surr utav bin. Och med björkelövstoft över hage. Nu blommar syrener och nu blommar råg. Och blåklinten börjar att blomma och fröjdas åt solheta dagen. Och då är det nästan så jag känner hur det doftar. I slutet av boken så presenterar han ett helt annat sätt att se på parkstaden Örebro. Han börjar med i allén som går mot Lindbacka, alltså han är 5 kilometer utanför stan. Och så berättar han om hur man kan följa Svartån ända till Oset
och där hitta härliga pärlor. Till cykel eller till fots. Med bil är nog lite svårt. Och då visar jag på en väldigt speciell liten trädgård som är vid Björkalen. Där ett par som är så förtjusta i trädgårdsskötsel har låtit sin trädgård växa ut på gräsmattan på en allmänning. Och där du som går förbi kan njuta riktigt mycket och gott av det. Och det är ingen som har klagat heller, fast det egentligen kanske inte är tillåtet. Och så slutar boken med en väldigt vacker bild ifrån oset och fåglarna. Och det är så fint skrivet slutet så jag måste läsa det också. Nu ligger oset här som en slutpunkt i trädgårdsstaden Örebro. Men också som en bild av möjlighet. Allt kan och ska få liv igen. Det är också insikten varje odare bär med sig in i hösten. Och som en längtan genom vintern inför den kommande våren. Allt ska få liv igen. Mm-hmm.